Tenker på å gi hva ses. Du har väl ingen rätt att komma in här och fråga vad jag tänker på? Det är någon slags tankepolis. Nej, det är jag inte, men du ljuger. Jag tror att du kände Hiva mycket väl. Två kurder i det här området ungefär samma ålder. Det håller inte, Mustafa. Du har ju sett Sami igenom flera gånger. Kände du honom eller kände du honom inte? Är du rädd för något? Eller något? Nej. Och allt ligger väl ändå i Guds händer. Det där är fraser för mig. Du gömmer det bakom fraser. Vad Hiva rädd för något? Något han visste. Vad skulle han veta? Jag vet inte. Något han inte borde veta. Höll han på med någonting? Med stöldvapen, narkotika, illegal livsmedelshantering, någonting. Ja? Jag vet inte. Du är rädd. Du är rädd för samma sak som skrämde Ivan. Jag vet inte ens vad det är. Jo, du vet. Och det var det som dödade honom, Mustafa. Vad var det? Smuts och skit. Det är svenska ord jag tycker om. Skit. Det finns bara skit kvar och det som en gång var vackert har också blivit till smuts. Vem har gjort det till smuts? Vilka tror du? Ta det lugnt. Det är rätt att döma vem som ska straffas eller inte straffas. Titta på mig. Elden är urkraften. Lägg ner Ivan. Det är det enda arena som finns kvar i den här smutsiga världen! De var inte värda att ta kvar sina ansikten! De hade förbrukat rätten att vara människor! Jag gjorde världen för att rädda dem! Men min blick kommer att rena dig! Jag måste iväg. Vad var det, Mustafa?